Här har man bråttom. Hej, jag heter Blondin Berta, jag ska videoblogga. Nu ska jag strax gå i gymnasalen. Det här är mina kompisar. Kolla, vi har köpt såna här så här fint. Min dagens outfit är sån här bombitröja. Den är från H&M på tonårsavdelning. Och sen så har jag ett sånt här halsband på mig. Så. Ja, och sen så har jag ett sånt här Hello Kitty hårströmmor som man kan ha i håret sådär. Och här har man bråttom igen. Det här är mina coola kompisar. Och nu ska vi ha handboll. Båda är läskiga. Jag hade pausat. Man får vara med om man är lite sen ikväll så ska jag göra matteläxan med pappa. Vi har matteprov i veckan. Så är det 1 + 1 och så är det 11 och så. Nej, det är inte det. Du har fel. Jag tror att 10 kommer till mig. Hallå. Det här är en videoblogg med mig. Och nu har jag gympa. Fast det sa jag precis. Och så äter pace. Ja, och vi ska handboll. Så jag hoppas att det blir min favoriträtt i skolan idag. Fattiga riddare. Ja, det är bara för att det är så tygen att jag soppa på. Nej. De är tv. Jag tänkte bara... jag vloggar lite senare sen ikväll när jag har gjort matteläxan med pappa. Så... Hejdå! Hejdå!